Jättekul att vara här och, och, verkligen och få se och möta alla er som Kristin, och Linda med flera har pratat om. Att, att ni finns ju faktiskt, ni som är de som gör alltså det här verkliga jobbet ute i samhället. Och det, det är så skönt liksom att se att det här, det här är på riktigt. Digidel är på riktigt. Nu ska vi se. Jag jobbar som projektledare på, på SKL och har gjort det under många här år med olika frågor och det jag jobbar med ganska mycket nu det är demokrati, delaktighet och medborgardialog. Och vi ska ta det där lite snabbt här i några delar. Vi börjar på det här lite stora perspektivet som e-delegationen eh, e var inne på här tidigare. Vi har ju också gjort en sån här handlingsplan, en strategi för e eh, och det var något som kom, kom fram här på uppdrag utav ett antal kommun och landstingsdirektörer som tyckte att nu får ni sätta fart på SKL och göra något ordentligt kring de här frågorna. Så att för drygt ett år sedan så påbörjades arbete som då landade i en strategi för e-samhället. Den handlar också om det här att skapa ett enklare vardag för privatpersoner och företag och göra allting så mycket lättare för så många som möjligt. Så där, här pratar vi väldigt mycket samma språk som e-delegationen kring de här frågorna och samarbetar kring många frågor också. Ska vi framöver få en effektiv myndighetssamverkan som vi är väldigt mycket beroende av om vi ska skapa de här väldigt fantastiska och nyttiga e-tjänsterna och vi som medborgare ska få det bättre på så många sätt, då måste vi också kunna jobba tillsammans även på de digitala arenorna med att utveckla processer för att flytta data, och information mellan myndigheter både på nationell nivå och även på mellan nationell, regional och lokal nivå. Och här pågår ju väldigt mycket arbete, inte minst inom vårdområdet där man jobbar mycket nu med att, säga, att tillgängliggöra den data som finns om oss på journaler för, så att vi kan få så effektiv och bra vård som möjligt. Det här förutsätter också att vi har jättebra kommunikationer och Olle pratar en hel del om att vi har, vi har en fantastisk bredbandsutbyggnad. Den har tagit sin tid. Den har gjorts med delvis med statlig finansiering, mycket genom lokalt kommunala medel som är väl den stora delen, men också genom lokala krafter ute i byalag och andra som har verkligen nästan handgripligt gått ut och tagit fram spadar och traktorer för att gräva ner sin fiberkabel. Och man säger, man får, när, när, den här bredbandsutbyggnaden, när är den här bredbandsutbyggnaden är klar då? Ja, jag vet inte om, vi, vi kan nog aldrig tro att den här kom, kommer att vara klar för att här går ju tekniken framåt hela tiden också så att vi måste ju ligga på och hela tiden förbättra och utveckla, utveckla de här bitarna. Och det är klart att vi är ett stort geografiskt, ytan geografiskt land med glesbygder på grund av att man ligger långt bort från tätorter. Men det finns även alltså, digitala glesbygder i ganska nära tätorter, så vi har, har mycket att jobba på. Det pågår väldigt mycket arbete ute på, på lokal nivå för att få ut så bra bredbandskapacitet som möjligt. Vi som jobbar inom kommuner, och landsting och regioner, alltså vi är en av de aktörerna i samhället som, som möter väldigt mycket av våra medborgare och invånare i olika typer av aktiviteter. Hela Allt från barnomsorg genom skolan upp till, till äldreomsorgen. Så vi har ju väldigt mycket kontaktytor med, med, med folk, vilket gör att här finns det ju en stor potential också att se hur kan vi hjälpa till på olika sätt att utveckla delaktigheten och skapa ännu bättre tjänster. Vi har också väldigt mycket kontakt med företag. De flesta företag eller alla företag har ju en lokalisering i en kommun och behöver har mycket kontakter med kommunen som myndighet för att skaffa sig olika typer av tillstånd för sin verksamhet, skaffa ytor att bygga på och expandera. Så att det, det, det finns jättemycket att jobba med på de områdena för att göra det enklare för, för många fler. Det finns jättemycket e-tjänster. Det nämndes det här med behovsdriven utveckling av e-tjänster och det, det tror jag absolut på. Vi måste bli bättre på att Kliva utanför kommunhus och lyssna på dem vi är till för, för, att vi ska få så bra tjänster som möjligt. Vi har varit väldigt mycket introverta, haft eh, papperstjänster och sen har vi bara satt ett E framför och digitaliserat det. Det här behöver vi jobba mer på att eh, göra det tillsammans med, med, med folk ute i verksamheterna. Och det här ökar ju. Eh, och det, liksom, det kommer bara fler och fler. Och det är klart att det här, det här, det här kommer ju att kräva också att det går ett parallellspår med att vi Hjälper, hjälper våra invånare och medborgare att, komma att kunna nyttja de här tjänsterna. I samband med att vi tog fram den här strategin för resamhälle så har vi också skärpt upp vårt arbete med den här e-arbetet. Vi har skapat en intern organisation som vi kallar för Center för resamhälle. Där har vi ett antal programområden, allt från e-hälsa, skola, näringsliv arbete. Samhällsbyggnad, kulturfritid och även då demokrati och delaktighet där jag befinner mig i det så att säga, området. Sen jobbar vi naturligtvis på tvärsan här, det är inte några stuprör utan vi jobbar på tvären väldigt mycket. Ett sånt här sätt för, för kommuner som vill ta reda på hur långt man har kommit i sin e-utveckling är att gå in på vår hemsida och göra den digitala blomlådan som är ett verktyg där man genom att besvara ett antal frågor gör en självvärdering av hur bra man är inom olika områden på e-utveckling. Det kan vara ett väldigt bra stöd i det fortsatta arbetet för en kommun som vi ser. hur långt har vi kommit, vilka är de viktiga stegen för oss att ta framöver. Det här med dialog och demokrati och medborgarnas involvering, det är ett uppdrag vi har från vår kongress. SKL är ju en medlemsstyrd organisation och vart fjärde år direkt efter valet så träffas kongressen med politiker från regioner, landsting och kommuner från hela landet och man lägger fast ett antal viktiga frågor vi ska jobba med. Ett av de områdena som vi har haft med oss sedan redan 2006 är att utveckla dialogen med medborgare. Och Det man har skärpt till det nu senast 2011 är att vi ska också integrera resultaten från dialogen i styrprocesser och verksamhetsutveckling. Alltså vi ska inte bara gå ut och ha dialog och så kan vi bocka av att nu har vi haft dialog, det var väl kul. Utan det ska också ha en påverkan på det arbete som vi verkligen gör och utför. Och det är en utmaning vill jag säga. Och de utgångspunkter vi har är att vi har jättemycket duktiga medborgare, invånare vad vi nu kallar dem för, som finns där ute. Vi är ganska få förtroendevalda i Sverige. Idag är ungefär någonstans mellan 5 och 6 procent av Sveriges befolkning är medlemmar i ett politiskt parti. 1 procent tar ett uppdrag i en politisk styrelse eller nämnd. Det är ganska få av oss som, som tar det, alltså det, det tunga uppdragen. Men alla andra som finns där ute, vi är ju, det finns ju jättemycket duktiga människor som har vardagskunskap, som har specialistkunskaper. Det vore ju rent ut sagt korkat om vi inte öppnade upp och lät dem vara med och komma och bidra med olika saker. Vi tror också att det krävs minst ett trepartssamarbete med förtroendevalda, med duktiga kunniga tjänstemän och medborgare för att skapa något, ska vi säga, ett socialt hållbart samhälle framöver. Och vi har mycket, mycket att brottas med när det gäller utvecklingen av demokratin. För att som medborgare idag så har vi, vi har ganska förändrade livsförutsättningar om vi backar tillbaka 20-30 år. Idag har vi inte de här tydliga 8-5 jobben. Vi, arbetar över andra arbetstider, vi tar jobbet med oss hem, vi sitter hemma och jobbar, vi kanske jobbar på helger och vi är ett engagerat folk. Det kanske är det som avspeglar att det inte är så många som orkar ta de där tunga politiska uppdragen. För vi ska ju vara med, har vi barn i förskolålder och skolålder, ska vi vara med på olika aktiviteter där? Vi ska vara med i vår byalagsförening, i vår bostadsrättsförening, i tomtsamfällighetsföreningar, i en mängd olika organisationer och verksamheter, är vi med och engagerar oss. Och det är klart att det här, vi kan ju inte vara med överallt. Så att, som demokratiföreträdare så har, har man ju, så att säga, en, en, en kamp att föra. Den här bilden har, vi, har växt fram och vi har, fått en, jag har pratat väldigt mycket med internationella forskare på senare år. Man säger det att vi här uppe i, i norra, norra delarna av världen, vi har ägnat väldigt mycket tid på, på senare år att vara goda serviceaktörer. Vi försöker tillhandahålla så bra tjänster som möjligt för våra medborgare. Vi är jätteduktiga på att fördela resurser. Vi följer upp kvalitet. Vi har utvärderingar, nästan som man undrar hur mycket resultat vi ska få fram och jämför oss med det ena och det andra. Vilket gör att vi har, tar en risk att vi kan få medborgare och en befolkning som alltmer blir kravställare gentemot kommunen som organisation. Att nu måste jag också ha, för jag, nu, nu, nu har, jag, har ni ett problem för jag har inte fått min barnomsorgsplats i tid etc., etc. Men vi har ägnat väldigt lite tid åt andra delen, att vara goda demokratiaktörer. Att förklara för våra medborgare vad det innebär att bo och vara medlem i en kommun, för det är något vi alla är. Vad är kommunens uppdrag? Att skapa legitimiteten för institutionen, kommunen. Eh, också förstå prioriteringarna, de beslut som våra förtroendevalda är tvungna att fatta. Där behöver vi bli mycket bättre på att förklara varför, behöver vi, varför kan vi inte ge pengar till allting, varför måste vi göra olika typer av prioriteringar. Och Vi måste också bli mycket bättre på att vara öppna och transparenta. <hör> inte bara då att vi sätter det här lilla titthålet som vi kallar för hemsida in, utan att vi kanske måste öppna upp och visa hur ser våra processer ser ut, hur öppna, alltså hur öppna vågar vi vara. Och här kan vi se att vi, vi pratar om att vi har offentlighetsprincipen, men tittar vi internationellt så finns det många som gör mycket mer än vad vi gör. Så att vi, har, vi kan lära oss väldigt mycket av andra. Så Det handlar väldigt mycket om att stärka demokratin genom att skapa en ökad legitimitet för institutionen demokrati. Och det är oerhört viktigt idag när vi ser undersökningar som visar att speciellt gruppen 18 till 29 åringar inte tror lika mycket på demokratin som vi har gjort tidigare. Där har vi ett oerhört starkt och viktigt uppdrag att jobba med. Vi måste jobba med ett lärande, att förstå vad är en, vad är en kommun, vad innebär det att vara med och delta där. Först få en förståelse och också att vi jobbar mycket mer tillsammans för att utveckla och stärka samhället. Det kan man inte säga mer om. Det här är också en realitet idag som, som, som ramlar rätt i knät på oss när vi jobbar ute i verksamheten. Vi har ju aldrig tidigare haft så kraftfulla, så fantastiska verktyg att kunna skapa opinion. I det här fallet Occupy Wall Street-rörelsen över hela jordklotet. ett och samma tillfälle på många platser runt om så gick man ut och protesterade. Om det var bra eller dåligt, det lägger jag ingen värdering i, men fenomenet. Och det här kommer vi att få se mycket mer av. Det går vi inte att tro att vi kan rycka ur sladden och säga att internet var, var väl kul, men vi vill nog inte vara med. Vi är med, vi kommer att vara med, det är en, en realitet för oss. Och det här är något som våra, våra medlemmar, kommuner och landsting, brottas med väldigt mycket. Hur ska vi hålla koll på allt som händer här? Var ska vi vara med? Vilka arenor ska vi agera på som en offentlig aktör? Just idag så är det många av de här som är de stora, stora arenorna där väldigt många av oss befinner sig. Men vad heter de om ett år? Kommer det vara andra saker som har dykt upp då? Och det, här är ett, det här kräver även i den så att säga, kommunala organisationen ny kompetens, ny förståelse för att det här måste vi också lägga resurser på att bevaka och fundera på hur vi ska delta i. Vill ni veta mer om vårt arbete så finns det två snabba adresser. Den ena är att gå in på e samhälle Där hittar ni mer om det stora perspektivet och under medborgardialog så hittar ni mer om det arbete vi bedriver på det området. Tack! Tack så mycket Anders! Nu tror jag att många här är nyfikna på om ni märker av på SESAM att intresset för frågan om digital delaktighet och Digidel har ökat sedan ni blev partner i Digidel på kommunal och regional nivå. Märker ni någonting av detta? Jag kan inte säga att vi har, vi har inte gjort någon egen undersökning, men det är en förhoppning och det är därför vi ger oss in i det här. För att vi, alltså vi som medlemsorganisation så kan inte vi peka med hela handen och säga att nu ska vi göra det där eller annat, utan vi kan säga att det här är en jätteviktig fråga. Det, här måste, det är viktigt att så många som möjligt engagerar sig på, på olika sätt. Både på regional nivå som vi hörde här alldeles nyss, men även lokalt. Och biblioteken är ju en oerhört viktig del i det här spelet, mm. där man möter väldigt många. Så att förhoppningen som vi har med vårt engagemang det är att vi ska kunna hjälpa till att uppmärksamma det, kanske på lite, lite fler arenor och sen också att vi får fler som gör aktiviteter. Jag tror vi in är inne med en fråga innan det är fika. Är det någon som har en fråga här? Till Anders. Annars har jag en sista. Oh. Det var, du vet att kampanjen tar ju slut efter 2013. Mm. Vad ser du för utmaningar därefter? Behövs det en ny kampanj eller behöver vi byta fokus? Alltså, det, det, det kan man fundera på. Mm. Alltså, kampanjer har ett syfte i att sätta väldigt starkt fokus på frågor under en viss tid. Mm. Sen, sen är då frågan hur får vi det här att bli en, en del i det reguljära arbetet, så att vi liksom jobbar med de här frågorna? För det, det kommer vi behöva göra framöver, för det kommer komma nya grupper. Det kommer hända saker som gör att vi måste utveckla det här. Om man gör det bäst i en kampanj eller om den här kampanjen blir så framgångsrik så att det här blir en del i arbetet, det är jättesvårt att säga. Men arbetet behöver fortsätta på något sätt. I vilken, vilken kostym, det vet jag inte. Tack så mycket, Anders.